vittnena hörde pang pang och att någon föll ihop. Såklart var det min broski, han skjuter som en idiot. Du hittar oss på Flashback för några brott som vi gjort. Enligt uppgift hade han inte varit på adressen sedan en längre tid och antogs vara utomlands. Han har flera pågående konflikter och en hypotes var att han var inblandad i mordet av Einar. Och att även han, med tanke på mordet som föregicks i Rinkeby på juldagen någon dag innan på Dumle, som var med Einar när han sköts ihjäl, utsätts för vedergällningar. Skar, 23 år, är en person med stort våldskapital enligt polisen. Från början var han lite mer av en springpojke i Dalenätverket, men ganska snart fick han ansvara för skyddet vid större möten och vara den som var beväpnad vid dessa. Han verkade vara den i nätverket som ansvarade för att hantera och flytta nätverkets vapen. Snart var det tydligt att han började agera utförare vid grova våldsbrott. Något som han till synes verkar tycka är tillfredsställande, och han ser även sig själv som en sicario, lönnmördare. Skar har även agerat livvakt åt greken, det vill säga Mikael Tenesos, den utpekade ledaren för Dalen-nätverket, både i Sverige men även när de åkte utomlands. Skar ska ha utfört våldsdåd för det egna nätverkets räkning, men även utfört uppdrag mot betalning och gentjänster för andra nätverk allierade med Dalen-nätverket, till exempel 23 Street. Ildar kallas som sagt Skar, vilket bland annat poliser har hört kompisar kalla honom. Han har även märkt upp sina tofflor med det när han har varit häktad i perioder för olika grova brott. Polismyndigheten samlade bedömningar att Skar ingår i ett kriminellt nätverk, Dalen, för organiserad brottslighet. Skar är misstänkt för att förutom själv varit måltalad för attacker under konflikten med kurdiska räven och Foxtrot. En handgranat kastas in i porten till adressen i Enskede Dalen Skar och hans familj är skriven på. Förutom det så misstänks Skar även varit en aktiv aktör för våldsdåd mot motståndarsidan. Efter attacken mot Skar så är konflikten mellan Dalen och kurdiska räven ett faktum. När konflikten mellan gängen har varit i full fart i några månader, så i april 2023 skjuts en 25-årig man som kopplas till det kriminella nätverket Foxtrot i centrala Umeå. Det konkurrerande Dalen-nätverket anses ligga bakom och nu har åtal för mordförsöket på Östpostan i Umeå kommit och rättegången pågår under november. Åklagare väcker åtal i ett ärende där 8 personer åtalas inblandade i ett mål om bland annat mordförsök, grova narkotikabrott och synnerligen grovt vapenbrott. Polisen har pekat ut en 23-årig man med flera olika alias, Don Svensson, Furioso Mafioso, som hjärnan bakom skjutningen. Han är misstänkt för anstiftande av försök till mord, grovt narkotikabrott och grovt vapenbrott. Händelsen anses ingå i den otroligt intensiva och blodiga konflikten mellan Foxtrot och Dalen-nätverket. Det här är en uppgörelse inom kriminella kretsar. Det är organiserad verksamhet där man vill kontrollera narkotikamarknaden i Umeå och Skellefteå. Verksamheten har enligt åtalet styrts av 23-åringen som uppehållit sig i Spanien och Nederländerna innan han greps i Haag i Nederländerna tidigare i år. Han misstänks för att ha skickat en person till Umeå för att se till att skjutningen genomförs på rätt sätt. Av de 8 åtalade är 7 häktade och en person är på fri fot. Den 23-åring som misstänks ligga bakom skjutningen i Umeå beskrivs av polisen som drivande i en konstellation som bedrivit narkotikahandel i staden. När han greps på en krog i slutet av 2022 hotade han både poliser och vakter med våld. Hälsa polischefens namn, att det är krig nu alltså, skrek han bland annat. Den 23-åriga mannen är knuten till Dalen-nätverket. Han dömdes 2021 till 2 års fängelse för bland annat grovt narkotikabrott. 23-åringen åtalades i januari för misshandel, försök till våld mot tjänsteman, våldsamt motstånd, narkotikabrott och olaga hot. Men rättegången ägde aldrig rum. 23-åringen hade enligt handlingar från kriminalvården åkt utomlands och hållit sig undan. På en bild i förundersökningen kan man se att han har publicerat en bild på sig själv där han förolämpar kurdiska räven och Foxtrot. 17 april 2023. Klockan
18.59 inkom larmsamtal till polisen avseende skottlossning i stadsdelen Öst på stan nära Hamrinsgatan i Umeå. Ett vittne uppger att denne hörde tre ljud som vittnet tolkade som pistolskott. Vittnet såg samtidigt en person falla ihop. Väl på platsen anträffas Patrik, skjuten med flertalet skott, och i samband med händelsen observerar och filmar vittnen en person lämna platsen på elsparkcykel i östlig riktning mot området Öbacka strand. Offret blir skjuten med tre skott, ett skott med ingångsöppning på bukens högra sida, ett skott baktill på den högra axelns ovansida samt ett skott i vänstra handen. Skytten har skjutit Patrik på platsen mellan Suntan och en restaurang. Offret har sedan rört sig runt på platsen med flera blödande skador för att sedan stanna in till garageslängan där ambulanspersonalen anträffade honom. På parkeringen anträffade en hundförare en kniv. Kniven låg uppe på ett motorvärvaruttag och var av modellen Morakniv med svart och rött skaft. Knivbladet var ordentligt rostigt. Kniven anträffades cirka 38 meter från brottsplatsen. När offret tas om hand efter skottlossningen noteras att han har 5390 kronor i kontanter på sig. På brottsplatsen anträffas två stycken tomhylsor, 9 mm luger. I offrets tröja anträffas en kula och ur hans kropp opererades två kulor. Uppgifter i förundersökningen gör gällande att offret ska ha stämt träff med motparten D-Squared och att det hela ska ha handlat om narkotikaaffärer. Under samma kväll som skjutningen sker uppmärksammas en elsparkcykel i ett förråd på Hoppets gränd som liknar den elsparkcykel som har setts i samband med skjutningen. Sammantaget riktas intresse mot en kvinnas lägenhet på Hoppets gränd och strax innan klockan 1 på natten görs en husrannsakan i kvinnans lägenhet. I lägenheten anträffas Liam, Oliver, en av männens mamma och två andra kvinnor. Samtliga grips. Några timmar efter händelsen greps alltså Oliver, eller Shiesty, och Liam för misstänkt inblandning i händelsen. Shiesty uppges agera manager åt rapparen Chapo under Shiesty Management, samt som skytten Liam och rapparen Chapo tillsammans tidigare dömts för ett mordförsök tillsammans. Den 9 december 2021 i Skellefteå har Liam och Chapo tillsammans och i samförstånd med tre andra män överfallit offret, angripit honom med ett flertal slag och sparkar och i vart fall sex knivhugg mot kroppen. De dömdes för grov misshandel. Chapo nämner knivhuggningen i Skellefteå samt skjutningen i Umeå i två olika rapplåtar. Vittnena hörde pang pang och att någon föll ihop. Såklart var det min broski, han skjuter som en idiot. Du hittar oss på Flashback för några brott som vi gjort. Samtliga anses tillhöra den lokala grupperingen i Umeåområdet med omnejd som är allierade med Dalen-nätverket. Offret i skjutningen kopplas till Foxrot-nätverket. Ett potentiellt motiv är att Oliver, Shiesty, har misshandlats av några från Söder någon dag innan skjutningen. Det ska även befunnit sig någon storfräsare från Stockholm med koppling till Dalen-nätverket som ska se till att skjutningen går rätt till. Skytten och Oliver poserar för en bild 33 minuter efter Liam har skjutit offret med tre skott och lämnat honom för att dö. Polisen genomför ett antal husrannsakningar efter gripandet och den 18 april anträffas en större mängd narkotika och flertalet vapen på Bryggargatan och på Tegsplan i Umeå. I samband med utredningsarbetet kopplat till ärendet tas en stor mängd telefoner i beslag och i analysarbetet av dessa telefoner har polisen identifierat ett signalalias vid namn Don Svensson som har en betydande roll kopplat till utredningen. I samband med utredningsåtgärder avseende mordförsöket, narkotikan och vapnen har det därefter successivt klarnat en bild av att ärendena avseende mordförsöket, Bryggargatan och Tegsplan är nära sammanlänkande med varandra.
Det har även framkommit uppgifter under utredningens gång att flera personer i Oliver och Lians krets på olika sätt har varit involverade i gärningarna. Genom utredningsåtgärderna har det även utkristalliserats en bild av att John, 23-åringen, haft en ledande och styrande position i hanteringen från utlandet. Offret beskrev händelsen som en person sköt honom med en pistol. Första skottet ska ha träffat i magen och offret ska då fallit omkull. Sedan kom det 2 eller 3 skott till i snabb följd och han ska därefter ha sprungit mot vittnena för att få hjälp. Offret överlevde skjutningen och mordförsöket, men i september 2023, några månader senare, greps han av polisens insatsstyrka. Han var kopplad till en narkotikahärva kopplad till ett stort beslag på en arbetsplats i Umeå till ett värde av 600 000 kronor i mars 2023. Även stora summor kontanter hittades i hans lägenhet. Offret Patrik, 25 år, döms till 2 års fängelse av Umeå tingsrätt för grovt narkotikabrott. I förhör med den åtalade skytten, som erkänner att han avlossade skotten, beskrev han att han ur en jackficka tog fram en pistol från någon meters till kanske 2 meters avstånd och sköt 3 skott mot Patrik. Han beskrev att han såg att offret ramlade typ bakåt efter 1 eller 2 skott, men att han själv inte visste att vare sig det första eller sista skottet träffade. Han uppgav att han trodde att pistolen gick sönder för att hylsan efter det sista skottet inte kastades ur pistolen. Han kunde därefter inte skjuta fler skott. Han uppgav att han siktade mot nedre delen på offret och trodde inte det första skottet taget i magen. Då han i efterhand får veta att offret fick en skottskada i handen så tror skytten att första skottet tog i handen. Att offret sedan träffades av ett skott i överkroppen menade skytten hände för att offret ramlade. Oliver, som skytten besöker direkt efter skjutningen, besöker vid minst ett tillfälle John, aka Don Svensson, i Spanien innan mordförsöket. John pekas ut som ledaren och hjärnan bakom mordförsöket. Det finns flertalet bilder från Olivers Spanienvistelse i telefonen. Bland annat finns bilder på ett möte med John, Robel och rapparen Waffy från Sundsvall från samma tillfälle. Rapparen Waffy kopplas till Dalen-nätverkets lokala och allierade gäng i staden Sundsvall som vi tidigare har gjort en video om. Polisen i Umeå har under senaste året följt våldsutvecklingen i södra Sverige och samtidigt arbetat aktivt med att följa utvecklingen i Umeå kopplat till dessa konflikter och allianser. Under senaste året har polisen i Västerbotten sett att lokala individer i Umeå som förekommer i våld- och narkotikasammanhang har umgåtts med individer från Sundsvall och Stockholm, individer som kopplas till Dalen-nätverket. Genom detta har polisen gjort en samlad bedömning att dessa individer är lojala med Dalen-nätverket. Konflikten mellan dessa nätverk ska främst handla om att kontrollera narkotikamarknaden i Västerbotten. I samband med mordförsöket den 17 april 2023 så filmade 2 vittnen när gärningsmannen flydde från brottsplatsen. Gärningsmannen hade då en svart jacka på sig. En väl liknande jacka tog senare i beslag på hans mammas arbetsplats i ett omklädningsskåp. Efter skjutningen flydde skytten till en lägenhet i närheten. Där befann sig bland annat hans mamma. Hon hjälpte enligt åtalet sin son att undanröja bevis. Bland annat då genom att gömma undan hans kläder i ett skåp på sin arbetsplats. I åtalet framkommer att polisens tekniker funnit skyttens DNA samt skottrester i form av tändsatspartiklar på kläderna i skåpet på kvinnans arbetsplats. Polisens uppfattning är att hon har försökt undanröja bevis. Polisen har kartlagt hur mamman rört sig under brottskvällen, bland annat via hennes telefon och passerkort till jobbet. Narkotikan som hittades i detta ärende var följande: amfetamin, MDMA, oxykodon bland annat, olika former av tabletter. De åtalade är Liam, 20 år, den erkända skytten åtalats för försök till mord, grovt vapenbrott, synnerligen grovt vapenbrott, grovt narkotikabrott och brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor, grovt brott. Oliver, aka Scheisty, 21 år, åtalas för försök till mord, synnerligen grovt vapenbrott,
grovt narkotikabrott, brott mot lagen om brandfarliga och explosiva varor, grovt brott. Liam och Oliver har tillsammans försökt döda Patrick genom att Liam beväpnat sig med en halvautomatisk pistol och skjutit Patrick upprepade gånger mot kroppen. Oliver har varit delaktig i angiven gärning genom att planera och organisera skjutningen tillsammans med Liam under tiden i april fram till mordförsöket. De har varit i kontakt med John som beordrat gärningen. Oliver har förmedlat uppdraget till Liam. Oliver och Liam har därefter redovisat till den utpekade 23-åriga ledaren John att de fullföljt uppdraget genom att kontakta honom efter skjutningen ägt rum. John, aka Don Svensson, aka Furioso Mafioso, 23 år, är åtalad för synnerligen grovt vapenbrott och anstiftande av försök till mord. John har förmått Liam att försöka döda Patrick genom att via omfattande kontakter med Liam och Oliver, företrädesvis genom krypterad telefontrafik, ge instruktioner till dem att skjuta Patrick samt genom att se till att en person övervakade skjutningens utförande. Den så kallade storfräsaren som nämns i förundersökningen. Tony männen fälls och vad får detta för konsekvenser för Umeå i framtiden?